Johannes var enklar. A uppfyllt 3, A där med 1, genom A, A där med 1. Subtraherar med A uppfyllt 2 till 1 genom A, 1 subtraherar med A. Är förenklingen rätt? Undersök numerisk med din räknare eller visa algebraisk. Jag ska visa algebraisk. Undersök numerisk, det får du göra själv. Men jag ska visa algebraisk. Det finns lite utanför eran. Om jag har A upphöjt till 3, A där med 1. Om jag ska faktorisera den så blir det så här A plus 1. Multiplicera med A upphöjt till 2. Subtrahera med A. Addera med 1. Det finns en regel som säger så. Men det vet inte ni, det är lite utanför eran kurs kanske. Så om jag omvandlar den där nu då till den här. Så har jag A addera med 1. Multiplicera med A upphöjt till 2, subtraherar med A, adderar med 1, genom A plus 1, subtraherar med A upphöjt till 2. Den här blir 1, så har jag A upphöjt till 2, subtraherar med A, adderar med 1, subtraherar med A upphöjt till 2. Så får vi den 0, så den blir minus A, adderar med 1. Eller kan man förenkla till A minus 1 minus A menade jag. Ja, det var den. Och du får göra det med numerisk. Du kan prova. Ja, kanske jag kan göra det ändå. Okej, ska vi titta. Numerisk kanske. Är A upphöjt till 3. Är där med 1 genom A plus 1. Förutom ni får inte göra minus 1. Är lika med 1 minus A. Ni får inte göra att A är negativ 1. Då blir det 0. Ska vi titta på 2. Så har vi 2 upphöjt till 3. Är där med 1 genom 2. Är där med 1. Så tar det här med 2. Är lika med 1. Så tar det här med 2. Så har vi. Det här är 9 genom 3. Det här är 8 plus 1 är 9. Så tar det här med 2. Är lika med negativ 1. Nej. Jo. 2. Så har vi 3. Ah, upphöjt till 2, förlåt. Det här är upphöjt till 2. Det här är 4. Så har vi. Tänkte väl att det här är 3. Så tar jag med 4 är lika med negativ 1. Så negativ 1 är lika med negativ 1. Ni får prova en annan till. Kan vi prova? 5 kanske. Så 5 upphöjt till 3. Addera med 1 genom 5 addera med 1. Subtraherar med 5 upphöjt till 2 är lika med 1. Subtraherar med 5 upphöjt till. Ingen upphöjt. 125, 126 genom 6. Subtraherar med 25 är lika med. Vad blir det? Negativ 4. Den här 12, 21 blir det. Subtraherar med 25 är lika med negativ 4. Så negativ 4 är lika med negativ 4. Så ni har provat redan numerisk. Ta en till. Det är inga problem med det. Som det funkar tredje. Men som sagt. Den förklaringen som finns i den här. Är det. Ja, kanske det bästa. Algebraisk. Ja, det är sin nivå ändå den här. Så. Och lycka till nu då.